Chegou 6, ela chegou no IO, funciona f of x ali camada, e escreverá. 2x apoio 3, subtrair 3x apoio 2, subtrair 12x, adar me O. Har ett maximiverde och minimiverde. Hur stor är minimivärdet? Och maximivärdet är 30. Så, vi ska leta efter x först. Sen kan vi använda 30. Okej. Så har vi f av x är lika med 30. Behöver vi. Men vi behöver x först. Så har vi f prim x är lika med det 6x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, subtraherar med 12. Det ska vara lika med 0, så har vi 6x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, subtraherar med 12 är lika med 0. Vidare har vi allt med 6, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 6, nej. Subtraherar med x, subtraherar med 2 är lika med 0. Här kan vi se redan att vi har negativ 2 och 1. Så får vi mellan där. Så vi förväntar vårt svar x av 1 är lika med negativ 1 och x av 2 är lika med 2. När vi ska lösa den genom att bygga formel så har vi x är lika med negativ pi är negativ 1 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ en halv upphöjt till 2 subtraherar med negativ 2. Så får vi en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 2. Förlänger vi med 2? Nej, med 4. Med 4. Därför att vi har 4 här. Så har vi en halv plus minus roten ur 9 fjärdedelar. Och den kan ge oss en halv plus minus 3 halv. Så har vi 1 plus 3 är 4 dividerat med 2. Så här har vi 2 där nu. Och sen negativ 2 dividerat med 2. Så får vi där nu. Okej. Den som vi ska göra nu är att vi skulle leta efter vilken av dem som är maximivärde. Så vi behöver fb's negativ 1 till exempel. Men vi ska ha fb's x först. Vi kan gå härifrån så har vi 12x så tar vi 6. Nu ska vi titta om fb's negativ 1. Så har vi 12 multiplicerar med negativ 1, subtraherar med 6, det är mindre än 0, det är det max. FB's 2, som är 12 multiplicerar med 2, subtraherar med 6, det är större än 0. Det betyder att det är minimi. Maxi, mi, minimi. Det betyder att om vi har f av x är lika med 30, det vill säga x är lika med negativ 1. Då kan vi lösa den här nu. A. Hur stort är maximivärdet om maximivärdet? Ja, minimivärdet vi ska leta efter. Så vi behöver lösa A. Så f av negativ 1 är lika med -30. Så f negativ 1 är lika med 2 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 3, subtraherar med 3 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 2, subtraherar med 12 multiplicerat med negativ 1 är därmed A. Och den skulle lika med 30. Maximivärde. Så
Så den här är negativ 2. Den här blir negativ. Den här blir positiv minus 3. Den är plus 12 plus A. Förlåt för det. Är lika med 30. Så har vi nu negativ 5 plus 12. Så det är negativ. Det är 7. Plus A är lika med 30. Så för det minus 7 minus 7. Så A är lika med 23. Efter att vi har hittat A så är vi. Vi vet att minimi är när x är lika med 2. Så f av 2 är lika med 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Så tar vi 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så tar vi 12 multiplicerar med 2. Adderat med 23. Så när 8, 16 minus 4, 12. Minus 24 plus 23. Så har vi 4 minus 24 plus 23. Så har vi negativ 20 plus 23. Så minimivärde blir 3. F av 2 är lika med 3. Så